konstigt du räknade. Ökens manikyr. Ganska avslappnad. Så det var fint. Nu var det med. Så, nu går jag inte kost och färger. Och så kostar du bättre med. Det är nästan till det. Jag är uppe i köken och hämtar kost och färger. Det är det. Gå upp i köken och hämtar kost och färger. Men du går inte på köken här, det kostar fel. Och gick helt imorgon med det.